Minns du den gången? Så härligt det var. Nej, jo, fram till att du bestämde dig för att sätta dig på en muräna på Gotland. Åh, jäklar vad den rackan bet. Så här stod var den bara. Jo, sådär. Och den bara hoppade ur sitt hål. Pang, 5 styng fick du göra. Ja, men kom då när du fick dra bort den från mig. Ja, vad gör man inte för kärleken? Du, jag har en idé. Ska du visa den då? Mm.